Ja, hej och välkomna igen till Skövde Film och Teater. Mitt namn är Filip. Mitt namn är Dennis Sandring. Och ni tittar på Duellen. Duellen, som vanligt igen. Ja. Filip, du kanske vill berätta vad det är vi ska göra idag. Vi har tagit fram olika filmfrågor. Vi har en hel bunt med olika filmfrågor som är inte jätteenkla. Ni där hemma kan vara med på detta. Och... ni kanske har egna filmfrågor ni vill ställa, så kan ni skriva det i en kommentar här nedanför, så kan man skapa en klotterplank, kan vi kalla det, som man sen personen undrar någonting ska svara på svaret på den frågan. Ni kommer nog förstå vad det är vi menar när vi kommer igång. Vi kör det som vanligt. 1 poäng för varje rätt. Ja. Först till 10 poäng. Ska vi säga så? Ja. Ja. Och detta är inte jätteenkla frågor. Så, ja, vi kör igång, tror jag. Vill du börja eller ska jag börja? Du kan få börja. Ja, på kortet här som ni ser så kan man välja olika alternativ här. Då står det citat, festivaler, priser, karaktärer, popcorn, skådespelare eller svenska filmer. Då kan Filip bestämma vilken han vill ha och så ska jag läsa den här frågan. Vi kör på citat då. Citat kör vi på. Okej. Vilken karaktär och skådespelare sa greed is good? Greed is good. Inte ens jag hade kunnat, det är ju hur svårt som helst. John Travolta Grease. Nej. Jag har aldrig själv hört talas om det här, Filip. Men Michael Douglas som Gordon Gekko i Wall Street 1987. Ja, just det, ja. Ingen aning. Så det var Filips. Fick 0-0. Inga poäng. 0-0. Då är det min tur. Jag tror att jag väljer skådespelare, såklart. Det är skådespelare. Vem spelar den obehagliga kvinnliga huvudrollen i filmatiseringen av Lida, eller Misery som den heter på engelska, från 1990? Michelle Newton. Eller något. Det är Kathy Bates. Kathy Bates, ja. Det var inte ens i närhet. Nej, vi kör på svensk film då. 0-0 förresten. 0-0. Svenska filmer. Ja. Vilken... nej, den här har jag aldrig talat om. Vi byter fråga. Vi kanske får det lite enklare, tror jag. Ja, men den här kanske. Vad händer i filmen Fyra nyanser av brunt 2004 då pappa Christer vill visa sin son Morgan sin arbetsplats? Ett smådjurs krematorium. Vad som händer? Mm. Jag har sett filmen, men det var jättelänge sedan. Så jag kommer knappt inte ihåg. Men vi drar in med någonting. Får gissa. Han blir... ungen blir skadad. Ja! Han blir det, kan man säga. Men han så bara skadad, men kanske kan utveckla det. Nej, jag kan tyvärr inte det. Det var så länge jag såg den, så jag minns inte. Så Morgan orsakar av misstag en olycka som gör Christer svårt brännskadad i ansiktet. Så vi kan väl säga att du får ett halvt rätt poäng då. Nice! Yay! 0,5! 0,5 poäng. 0,5.0. Jag tar väl citat den här gången. Jaha du, det här var en lång citat. Okej, då tar vi in. Vilken film säger en förbryllad läkare... I tell you what, kids, it's all the things here, your wrist, far as I can tell, is fractured in 3 places. And you shattered 2 vertebrae. Thought I can't be certain without an x-ray. The bone punches through the skin, that it's not a good sign. Your body temperature is below 80. And your heart stopped beating. The teacher, the doctor teacher eller nåt? Nej, tyvärr. Nej. Det är den klär henne. Death Become Her. Ah, från 1992. Ja. Då är det 0 och 0,5 till mig. Så hur många frågor har vi tagit nu? 3.
Ja, jag tror vi vinner på fjärde frågan nu, så häng med där hemma. Men vad vill du ta då? Vi kör på karaktärer. Karaktärer. Och den här kan ju alla. I Scarface 1983 går en kokainaffär fel och Tony Montana, A.K.A. Scarface blir attackerad. Med vilket vapen? Med vilket vapen? Mm. Ni som har sett filmen vet nog säkert det. Ja. Jag funderar på den där klassiska som jämt körs. Som har en replik i sig. Men jag tror inte att det är det. För det skulle vara för lätt. Men vi säger en kniv då då. Ja, nästan. En motorsåg. Nästan. Vad är nästan? Långt ifrån. Motorsåg och en kniv och lite, ja. Ja, det var nog svar. Många tänkte säkert på pistoler hemma eller en AK-44 eller något. Ja, ja det var det jag funderade många på. Många tänkte först. På Say Hello to My Little Friend. Ja, det var den jag tänkte på först, men nej. Jag tar väl då... Omgång 5. Omgång 5, ja. Skådespelare kör vi på då. Skådespelare. Vem spelar hon som Will Hunting prioriterar över matematiken? Alltså är vi så här dåliga på film? Ja, vi är så här dåliga på film. Som vi egentligen tycker är jättekul. Jag studerar så de här film kan jag ju säga då. Ja, kan inte du kunna det här? Jo, jag tycker det. Jag får chansa på ett namn. Amanda Lawrence. Amanda Lawrence. Vad tog kortet vägen där? Vad är det här? Jo, här har vi det. Bra. Minidriver. Minidriver, ja. Ja. Jaha, var det en filmtitel? Man skulle gissa vad filmen hette. Eller nu så är det en... Med skådespelare. Jaha, så det är... hette Minidriver. Ja. Ja. Konstigt. Ja. Jättekonstigt. Än så länge leder Filip över mig. Med ett halvt poäng. ett halvt viktigt poäng. Att säga. Ja, då är det omgång 6 då. Filip. Ja. Vad vill jag ha? Antar jag. Ja. Vi tar svensk film. Svensk film. Åh, nu kommer det en enkel. Åh, en Gud. Enkel. Det var jag önskar att jag hade fått den här frågan istället. Vilken svensk medverkar i Pirates of the Caribbean at World's End 2007? Alltså den Oj. Svenska skådespelaren kan ju alla. Det är ju William Turners pappa då. Svensk där. Nej men Filip, det måste du kunna. Ja, jag tycker det. Men... Han kan slå mig med den här poängen nu. Jag tror inte jag gör det. Men jag säger... Stellan Skarsgård. Ja, det är rätt! Ja! Stellan Skarsgård är det! Ja, det var ju kul. Ja. Ett och ett halvt poäng ett nu och då. Vi tar väl svensk film, säger jag då. Vilken svensk film handlar om det temperamentsfulla paret Marie och David och den iberlyckliga paret Sara och Samuel? Oj. En svensk film alltså. En svensk film. Är det en långfilm då, eller? Ja, det är en långfilm. Sandor slash Ida? Tyvärr, det är Ogifta par. En film som skiljer sig åt från 1997. Ja, vi är på åttonde omgången. Ja. Filips tur. Min tur, och jag väljer karaktär. Karaktär. Men gud, vilka enkla han får. Det är de här frågorna jag behöver nu, känner jag. Om man älskar mycket musikal så kommer det komma en bra musikalfråga här. Vilken kroppsdel tror sig fågelskrämma sakna i The Wizard of the Oz 1939? Är det han som vill ha? Roboten behöver ett hjärta, lejonet behöver mod. Men vad behöver fågelskrämman? Fågelskrämman behöver ju... Jag såg den för inte så länge sedan. Men vad var det han behövde? Han behövde...
Nu står det helt still i huvudet bara för det. Han behövde ju faktiskt någonting som heter en hjärna. Jag har inte att en hjärna. Hjärtamod. Nej, men jag kör på hjärna. Men det är rätt! Ja! Det är en hjärna, jag tänkte. Det är precis vad han behöver, tänkte jag till Billy. Bara, en hjärna behöver han, men tydligen har han en hjärna mer än vad jag har. Ja. Men det är rätt. 2,5. 2,5 poäng. Och det är 2 omgångar kvar. Åh, herregud, han leder. Vi kan komma lika nu om jag tar de här 2 sista poängerna nu. Vi tar väl karaktärer då. Hur dödar man Highlander? Åh, Highlander. Jag känner igen de filmerna. Jag har ju haft de där filmerna. Men jag kommer inte ihåg hur man dödade honom. Jag tror att han var nästan odödlig. Hur dödar man Highlander? Men gud, jag ska ju komma ihåg det här ju. Ja, så kände jag när jag fick förra frågan. Men det är ju så länge sedan man såg de här filmerna också. Man minns ju inte. Genom att skära av huvudet. Ja, så är det. Hugger av huvudet av honom. Ja! Av med huvudet! Av med huvudet! Han ska halshuggas. 1 poäng till Dennis Andrén. Jag kom inte på något annat sätt. Antingen dra ut hjärtat eller huvudet liksom. Men ja. Ja. Vad bra. 2,5 och 1 då. Ja. Då är det rond, eller... Rond 9. Och jag säger att jag vill ha svensk film. Svensk film. Vem regisserade stumfilmklassiken Körkarlen menar jag, 1921? Oj. Alltså en regissör. Från 1920. Jag har ingen aning om, aldrig talas om ens. Nej, det är inte Bergman i alla fall. Vad har vi för svenska? Alltså, så är det svenska regissörer. Det är... Från 2000-talet, då var jag på sten nu. Inte född. Nej. Det hjälpte mig inte mycket. Men kanske... Det kanske lurade mig. Då. Det kanske är Bergman, bara att du ser att du inte kände igen honom. Vi kör på Bergman. Nej. Nej. Det är fel. Han heter Viktor Sjöström. Har ingen aning om det. Nej, inte jag heller. Då kör vi sista. Ni som inte vet, googla. Just det. Googla. Google finns allt. Men då kör vi då. Då tar jag svensk film. Sista frågan. Ja, sista omgången alltså. Vilken svensk thriller har författarinnan Carina Rydberg varit med och skrivit manus till? Är det en film alltså nu? Ja. Den såg jag. I denna månaden. Får man ingen... Men jag känner säkert igen den. Ja, risken finns att det gör det. Vingar av glas. Tyvärr, bra gissat. Ja. Men den film är från 1992 som bär namnet Svart Lucia. Svart Lucia, ja. Och ja, med men... det kan man säga att jag vann igen. Igen. Och jag förlorade. Igen. Så Filip, det här spelet var ju kul. Det här ska köra igen? Ja, någon gång får jag väl läsa på lite mer antar jag nästa gång. Ja. Börja studera lite mer filmer, karaktärer och citat. Men de säger väl att man ska läsa den här boken 1000 filmer du måste se innan du dör. Innan du dör. Ja. Det är väldigt bra. Och ni som undrar var vi fick frågan ifrån, så är det ett familjespel som heter Ett filmspel. Så tyckte ni om det, de här typen av frågor, så införskaffa det spelet. Ja. Om det inte var något mer så syns vi i nästa duellen. Det gör vi. Ja. Hej hej. Hej, hej.